Hei, vi skal, hva skal vi gjøre, Putte? Du får berette. Ja. Vi skal slå et hamburgerrekord på Brødernes i Kristinehamn. Vi skal ete 13 puckar under 10 minuter. Og det blir ungefär 1,2-1,3 kilo hamburgare, tror jag. Om vi inte klarar det, då måste vi betala. Då kommer det kosta 1000 spänn. Och om var det så jävla dritt? Ja, men om vi klarar det så kommer vi få ett gratis. Och jag har ju så jävla ADHD. Jag är bra på att planera grejer. Jag tänkte, jag måste ta ut magsäcken. Så jag åt som en häst fram till klockan 9 i morse. Och har inte sket än. Och så var jag så smart så jag söp te igår. Så jag har ju betongkaps. Och ja, nu har jag lite stress för att jag är proppmätt. Så jag får se hur det här går. Men Putte känner ni säkert igen. Han åt ju pizza på under en minut. Åh, fy fan. 59, under 4. Fast det här är ju rätt, alltså under 4 minuter. En pizza, det är ju rätt fort ändå. Jag tror inte det är många av de här som tittar som kan slå det. Det här är en vanlig lunch för mig nästan. Ja, en lunchbuffé, kan man säga. Ja, någon utav, han kommer i alla fall ta det här rekordet, det är jag ganska säker på. Och jag får väl paya upp då om det är så. Ja, vi åker ner och kollar hur det går. Ja, där har vi Brödernas. Jag tänker så här. För han sa att de behöver förberedelse. För det var så mycket burgare som ska göras då. Du kanske kan käka först, eller? Ja, jag tänkte det. Ja, för jag hoppas ju fortfarande på att kunna gå på toaletten, ja. Men här går man väl in. Brödernas. Ja, det är jävligt gött där. Det är på efterrätt, tror du, om man vinner eller? Det bjuder ju på 13 hamburgare. Hej! Hej, hur är det? Det är bra. Ja, hur går det med dig? Ja, det går bra, vet du. Vi ska gå in och slå hamburgarrekordet här nu på... Hej, hej, hej! Ah, är det på YouTube? Ja, det blir YouTube, vet du. Ja, kul! Okej, kul träffas då. Ja, detsamma. Ha det bra. Hej då! Hej då! Hej då, hej då! Tjena! Hallå! Är du redo att steka på 27 puckar eller? Ja. Jag tänker att Putte här, han får börja käka. Eller kan du göra allting samtidigt? Jag gör helst i två lägen. Ja, bra, för att jag har, vet du vad, jag tänkte förbereda mig igår då. Och så var jag full i natt. Så jag åt som en häst, tänkte jag måste ta ut magsäcken. Åt med proppmätt, åt gröt och massa mat och allt möjligt skit klockan 9 i morse. Och jag har fortfarande inte skete. Jag är helt förstoppad. Hur går det till då? Ja, jag steker upp en hamburgare på 13 puckar. Sen så tar vi tid och så äter ni under 10 minuter så får ni det gratis. Ja. Har ni handskar eller? Ja. Bra, för det kan bli kladdigt. Ja, jag kommer inte med handskar och papper. Jättebra. Ja, pedanten. Men jag, men då sätter vi oss ner då. Ja, det blir bra. Ja. Tränar du något eller? Lite, men det är halvdåligt. Det är få människor i den här stan som är så där hunkiga som du är. Nej. Jävlar vad fräsch du är. Fy fan. Stäng av kameran. Ja, stäng av. Det var i somras som vi var i Uppsala och jobbade. Då åt jag liksom ett förrätt och ett kilo ryggbiff och massa grejer till. Ja. På liksom under 10 minuter och då stressar jag inte ens. Det liksom... Nej, men du, jag räknar på lite på det här morse. Äter du två stycken i minuten? Mm. Nej, vad fan blir det? Men alltså det är 13 puckar. Mm. Vi sätter det på 10 minuter. Det blir ju... Du är stupid! Vad blir, om du äter två i minuten och du har det som mål, då klarar du allting på under 7 minuter. Mm. Måste det bli. Två i minuten, det är ingenting. Nej. Jag tänker... Den är svinhög. Den är det? Ja, det är en bild på nu. Men alltså, jag tänker att... vad var det jag skulle säga nu då? Du är stupid! Jag tänker att... man vill ju sätta en jättebra tid också. Mm.
För annars kommer någon komma hit och bara säga, jag är åt den på tre. Ja, han som har rekorden nu sa ju att han skulle börja träna nu för att kunna slå mitt rekord. Jaha, så du tar slagaren? Ja. Hyfsat självsäkert. Vi är kusiner, jag och Patrik. Får du kalla dig för Patrik? Ja, det kommer. Förlåt, som ett barn. Jag tänkte när du var liten. Patrik! Vi är kusiner och vi tänkte, den här restaurangen heter ju Brödernas, men jag tänkte om vi klipper det här riktigt bra nu, då kan vi fråga om vi kan döpa om den här restaurangen till Kusinernas istället. Låter mycket bättre att göra. Ja, det gör det. Vi spelar dåligt med hockey. Du vet att vi spelar hockey här som startar här? Ja, jag har hört det. Ja, det är jävligt, jävligt mycket hockey. Mm. Den ena ägaren är ju Sveriges bästa hockeyspelare. Vad fan är det då? Noll koll. Tror du frågar mig? Jag har aldrig sett en hockeymatch i mitt liv. Men jag snappar upp grejer. Mm. Han spelar i New York Rangers. Mm. Och heter Och sen de andra som är med, de har spelat på halv elitnivå tror jag. Kul. Ja. Hockeyspelare typ överallt. Ja, för fan, de tjänar pengar som fan, vet du. Och sen, men du vet, och sen så, den, jag vet inte om alla är det, men den ene är också delägare i det här WAP, VR och Paddle. Mm. Det går inte lika, nej, det går inte lika bra nu det. Men det gick jävligt bra när det var covid. Har du spelat Paddle någon gång? Nej, jag klarar mig från den skiten. Ja, fast, det ska vara kul att säga då. Ja, provar du så fastnar du säkert. Men jag har inte heller provat. Jag är inte så sportslig, vet du. Nej. Men jag ska pröva nu när det är billigt. Det var ju svindyrt vet du förut. Ja, men det finns väl i stan, heter det? Det finns väl överallt, den enda håla. Jag ska berätta en sjuk grej. Nu är det väl de som har VR-paddeln också, men jag tror det i alla fall. Mm. De har byggt en sån här stor jävla paddel i Otterbäcken. Oh. Vet du hur många som bor i Otterbäcken? Nej. 600 pers. Stor. Det är där du åker förbi, när du åker förbi Gullspång. Det tar en sekund att åka förbi. Ja, vill ni sälja någon halvtimme får ni säga till, för då kan jag bygga gym där, tänkte jag. 13 puckar. Det är inte... Men det var jag blir där nu. Man har ju gått och sagt i varenda jävla att jag kommer slå rekordet görlätt. Ja, men jag var ju görkaxig också till när jag skickade till honom. Ja. Han bara, vad gött det ska bli att vi kommer tjäna 1000 kronor i helgen då, sa han. Och då skickade jag filmen när du åt upp den här pizzan. Ja. Så du fan skrev det. What the fuck? Vad i helvete? Det sjukaste jag sett. Alltså grejen, jag är mätt. Jag har, alltså det känns som att jag ska spy nästan. Ja, jag har ju fastnat ett tag, ja. Men min taktik kommer att vara liksom att tugga Sverige. Tugga Sverige. På isen fort. Ja, tugga och Sverige kan ju vara en bra taktik. Den kör jag också på. Men inte liksom sega ut bort, utan jag ska få i mig skiten. Fort? Ja, innan man hinner bli mätt. Ja, jag är så jävla loser. Jag är så dåligt jag har ingen vinnarskalle alls. Jag är så här. Ja. Vet du vad jag gjort då? Jag kommer skit ner, men jag har tagit... Kul att sitta här bakom. Ska jag käka? Det är civilpolis. Nej, ja, man ser ut som en. Ja, det är bra. Jag har druckit espresso och grejer. Mm. Och vet du vad jag har tagit med? Laxermedel. Har du gjort det? Ja, gött. Ja, ADHD-hjärna vet du. Nej, men jag har panik, jag har inte skit här. Du skulle börja tidigare. Jo, men gött, man sitter här och äter och så bara... Ja, det andra trädet, det blir bra film. Ja, det blir content, skiter ner sig. Jävlar vad kött! Åh, det kommer bli som ett stort anker i magen. Ingen utmaning för dig det där va? Jag tror inte det. Det är mycket kött, är tungt. Det är ju det. Man vill gärna ha lite kladd till också. Tror ni jag klarat eller? Det tror jag. Men man vet ju aldrig. Får jag också prata din live? Ja, det får du göra. Välj inte telefon bara. Jag är förstoppad, ja. Jag har ätit mig proppmätt för några timmar sedan och har inte sett den. Det kom en kanon för mig. Ska jag ta tiden då? Japp. Är du beredd? Ett. Är du beredda? Japp. Startar.
En sak att dricka till. Ja. Men, och jag säger det så du tar riktigt bra rekord som ingen kan... Det kommer börn. Ingen ska kunna slöra den där i skägget där, där har du mat i veckor framöver. För det är som fan. Mm, det är bara pilla ut det. Svårt att sälja skiten. Ja, 3,50. Nej. 3,50. Kvar. Jag slaktade det där jävlar igår. Titta vad skit det är. Mm, gött. Så, gratis mat. Tack så mycket. Åh, nu är det din skit kvar. Åh, oh, men alltså, jag är inte duggtaggad, jag blir såhär, ah, jag slagade rekordet, ja. Kan man åka härifrån? Nu har jag typ fyllt halva, en tredjedel av magen känns som. Ja. Men det var svårt. Vad dyrt det måste vara att leva för dig, ja. Allvar. Om jag ska äta mig mätt hela tiden, ja. Så är det svindyrt. Ja. Ja. Nu är det min tur snart. Åh, jag kommer inte gå, jag kommer inte klara det här. Du får hålla på och ge mig tid. Vadå ge mig tid? Tala om som jag gjorde för dig. Hur lång tid det kvar? Ja, ja, för att jag är så otagg. Var det inte gött? Alldeles för mycket så. Ja, det är det som är meningen. Det ska vara tufft. Men Putte har i alla fall slaktat det rekordet nu. Och det var väl ingen som förväntade sig något annat. Vi får se om jag får sen skratta. Fall som jag fick sist. Om du slår mitt rekord, då vet jag att du kör. Och så håller du på så här tills vi dör av att magsäcken spricker. Ja, lägger ner upp allt. Ja, går i konkurs. Ägaren ringer bara, vad är det som händer i Kristinehamn där? Vi går i minus varenda månad. Ja, precis. Ja, oh, stay tuned då, nu är det snart min tur. Har du sagt att kameran? Får jag ta kort på bara? Ja. Nu är det här är live-sattet din också. Jag gör det, det här är 14 puckar. Det är en puck mer än puttade. Och det är ingen bra idé, känner jag. Då får du hälla upp vatten åt mig så här. Jag är inte redo. Vi får köra ändå bara, men jag ska bara få på mig det här grejen. Mm. Du jävlar vad det var. Ah, jag brände mig ströpen. Fan, det kommer inte gå mig bra. Du krånglar nu bara. Vad ska jag göra? Nu ska jag få ge mig in. Det går inte bra för det. Oh! Går det bra här nu? Nej, gud, det här går bra. Jag tror att jag är perfekt. Nej, det är helt enkelt. Du får bara bort den där.
agera nu. Du blir stolt över min vinnarskalle va? Nej, det blir jag absolut inte. Om du spyr här så går jag ifrån. Nej, fy fan vad svårt det var. Skulle det hända någonting? Du ställer den där, ställer den här. Spyr du så känner inte jag det. Jag är bara, det är för bakigt för det här alltså. Jag är så nära på att spy alltså. Ja, men jag skulle ha börjat. Jag kommer spy. Sluta. Är det så nära? Ja. Jag ska inte sup innan den går in. Oh, jävlar! Jag är så! Ni tror att jag är helt förtångs för den jag är! Ett kål eller? En rem? Ge mig tid! Jag tog 13. Är det lugnt om jag går och spyr eller? Ja. Jag tror det. Kommer jag kameran som är skjuts. Är det som är live eller? Ja, det sjuka är, jag är liksom... Jag är inte mätt eller någonting. Ja, men ge det! Jag höll på att flexa. Kolla, vet ni vad som hände eller? När jag kom in på toaletten. Jag hann inte fram till toaletten. Det är därför det tog sån tid. Jag har fått städa. Jag spydde ner spegel, handfat, hela skiten. Så här blir det. Det bara spruta. Ja, fy fan. Tack så jättemycket för gratis mat. Jag vet ni en sak till förresten? Jag har inga pengar med mig. Så hade jag hade jag inte klarat så då hade du fått betala. Jag tänkte att det är en bra förberedelse. Då finns det liksom ingen, det är no surrender. Det finns ingen återvändo, vet du. Det är bara att göra. Det är bra. Vad sur du hade blivit då. Ja, vad fan? Det skulle vara gratis idag. Ja, vad kul. Grejen är så här, Putte, du är faktiskt otroligt bra på att äta. Mycket och fort. Vi åt lika mycket. Jag? Vadå, hörde du mig eller? Ja. Vill du vara med på film? Jättegärna. Ja. Hörde du att jag spydde? Ja, när jag hörde jag själv var på toa. Jag hann inte ens i toaletten. Nej. Jag spydde ner väggen och spegel och allting, så jag har fått stå och torka lite. Fy fan, jag hörde någonting bara... Ja, nej, fy fan vad dåligt jag mådde. Hur många har du nu? 13. Ja, 13 hamburgare. Ja, men jag är lite bakis, så att jag håller på att spy flera gånger vid bordet. Och när jag gick från brödernas till toaletten, alltså, det var så nära hela tiden. Jag bara kände, skinnande, nu kommer den. Alltså, jag får knappt plats med en. Hur många får du plats med? En. Ja, nej, men Putte han tog, han hade nästan halva tiden kvar. Men han... Jag åt 13 på... 4,50 hade du kvar. 6,10. 6,10. Ja. Va? Ja.
Svälde de hela så? Eller? Nej, jag tog, men jag tog inte jättemycket. Du, men jag fattar inte hur du kan svälja det. Var det vattentekniken liksom? Jag svalde med väldigt mycket vatten. Ja. Men det var mycket för det var varmt. Jag tyckte inte det gick att svälja alls. Det var som jag hade grus i mun bara. Ja. Ja, vilket men, skit. Vi får se, om någon slår det här rekordet så kommer jag tillbaka nästa gång. Yes, jag kan försöka. Ja, gör det. Ja. Han ska köra tills, vad sa du, tills ni tar bort den här jävla kampanjen. För det kommer inte att gå med mer. Ja, men ni får ha det bra då. Detsamma. Så, ja, tack så mycket. Fan, så vi lycka till med, vi har redan vunn. Men du Putte, på riktigt, ja. Nu har vi lagt ut såna här videos när du äter pizza. Mm. Och liksom är överlägset bättre än alla andra på svensk YouTube. Det är det ju. Matkomma åt... De svarar inte, så jävla fega. Hoppas ni ser den här videon. Ja. Och svara på utmaningen, för då ska jag pissa på er. Nu ska Matkomma göra det här igen. Slå våran tid. Ja, men utmanar de då i det här? Och ta bröd, det här rekordet. Att de kommer till Kristinehamn och gör det. Eller ta på en annan bröd. De gör det säkert. Fast de har inte en chans. De åt ju margarita på 4 minuter och så sa de: om det är någon som klarar det här, då kommer vi pröva igen och slå ert rekord. Ja. Putte tog den på 57 sekunder. 57 sekunder. Ja. Det är bra. Det var bra det. Det är gratis mat. Ja, det viktigaste för Putte är att det är gratis. Ja, men jag hade inga pengar med mig, så det var en jävla tur att jag klarade. Där åker han. Jag vet inte fan, alltså Putte är otroligt bra på att äta mycket. Nu var jag bakis som fan och så här. Annars hade jag liksom haft mycket enklare att äta, men vi hade ju korvätartävling här i stan. Och jag åt 17 korvar då och vann överlägset. Det var typ tvåan åt 9 korvar och så där. Det var typ 8 personer ställde upp i den tävlingen. Är det stopp nu? Nej. Nej, det är långt. Jag väntar in först. Jag tror, kära publiken, så har vi med fastningskorrentering 2019. Vinnare är Jonas Lindros! Tackar! Marcus har jag här lite pris. Han är lite blind på mikrofon, så han kommer att få... Vi kommer att få sin blå, vi kommer att få lägga ditt namn där. Perfekt. Och sen så kommer du få ett presentkort på korv på Coop. Varsågod. Tack så mycket. Nu ska jag ge dig en stor applåd. Och grejen är att jag är inte dålig på det här. Men Putte dominerar. Så alltså han våldtar mig i det här. Och jag tänker så här. Vore det inte roligt om... lite restauranger lägger upp en utmaning åt honom och ser om, så kan han åka dit och kolla om han är klarat. För jag tror alltså att han har en fallenhet för det här. Han äter otroligt mycket mat, den där pojken. Och jag tänker också att det är roligt att det är min YouTube-kanal och jag står och bara: ni kan väl utmana min kusin, Putt. Men alltså, som Matkommare till exempel, deras kanal heter Matkomma. Det handlar om att äta mat och äta mycket och sådär. Men de vågar inte ens svara på hans utmaning om margaritan där. Och jag hoppas att de svarar på den här och att de åker till bröderna och försöker ta hans rekorder. Putta har sagt att han ska åka tillbaka och slå rekordet varje gång. Tills de tar bort den här kampanjen, för att det går back. Han har nog inga problem med att äta 20 puckar på tiden. Han hade nästan halva tiden kvar. Så att ja. Fega inte ur nu, Matkomma. Om ni undrar vad jag håller på med förresten, så är jag ju... tillbaka på YouTube här förhoppningsvis. Det säger jag varje gång jag lägger ut en video en gång i halvåret, men... ja, jag ska prova i alla fall att börja filma lite igen. Jag måste komma upp i sadeln. Jag har ju byggt det här gymmet på andra sidan. Det har ju tagit extremt mycket av min energi och tid, och jag håller på att jobba i hjärmen och sådär. Så att... nu måste jag börja filma lite, för att jag är punk typ. Gymmet var ju svindyrt att bygga. Och att jag har Ralph Lauren kläder på mig, det betyder inte att jag köper såna kläder. Nej, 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 jag har fått dem av Abbe. Han är en sån här shopaholic, köper bara en massa kläder, så ger han bort dem till mig. Så det tackar vi för. Big shoutout till den pöken. Jag ska gå upp och klippa den här filmen nu. Det är söndag idag när jag lägger ut den här videon. Det är skitbra det. Kanske ska börja lägga ut på söndagar då.
Jag hoppas inte att mina kräkreflexer gör att någon annan blir äckelmagad och spyr där hemma i soffan. Annars får ni ha det jävligt bra. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej.